Stjerneskud, nordlys og regnbuer.
show loved it. Men det är snyggt. Det är riktigt snyggt. Titta, nu kör han överallt. Då säger han till mig, vad fan stannar du ifrån? Va? Men du vet, det är inte bra att bli hårt. För helvete. Det är inte bra att ha det här italienska temperamentet när man har ont i huvudet. Ja. Nej, det är inte alls. Nej, men det är bra att adrenalinet kommer igång, ja. Faktiskt.